trots att smältdegen sjuder. Och varenda varningsklocka ljuder öppnar vi gärna vår svenska famn. Allt i mänsklighetens namn. Nästa replik har begärts av Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman, statsministern. Stefan Löfven tar ju sin utgångspunkt här i anförandet i händelserna i Köln och i Kungsträdgården, och har det visat sig i en rad andra städer i vårt land och i andra delar av vår del av världen. Han säger att varje kvinnas kropp är hennes egen. Samhället ska stå på offrets sida. Vi måste ändra attityden hos pojkar och män och så vidare och så vidare. Och det här är ju bra markeringar, givetvis. Väldigt bra. Men Stefan Löfven når inte ända fram. Det är någonting som saknas. Stefan Löfven missar det väsentliga i den här debatten. Jag tror att jag och Stefan Löfven och de allra flesta i riksdagen här kan vara överens om att det här är ett nytt fenomen. Ett nytt fenomen i vårt land. Ett nytt fenomen i vår del av världen, att en grupp av män i större folksamlingar väljer att omringa unga kvinnor, barn, flickor, trakasserar dem sexuellt, förgriper sig på dem sexuellt och så vidare. Jag har åtminstone aldrig hört talas om att det här har skett tidigare i vårt land. Jag vet inte om Stefan Löfven har gjort det, men många vittnar om att det här är ett nytt fenomen. Men på Stefan Löfven, i hans anförande, så låter det som att det här skulle kunna vara vem som helst. Det här är samma sak som män och pojkar utsätter kvinnor för överallt, hela tiden. Min uppfattning är, herr talman, att kultur har betydelse. Normer, värderingar, attityder har betydelse, styr människors beteende. Och min ganska enkla, konkreta fråga till Stefan Löfven är om han instämmer i den analysen. Har kultur betydelse, Stefan Löfven? Styr kultur människors beteende? Tack. Tack. Statsministern, varsågod. Tack, herr talman. Jag känner, som jag sa, en mycket stark vrede över att kvinnor och flickor överhuvudtaget ska behöva utsättas för detta. Och då är det samhällets plikt att stå upp för de offren, oavsett vem det är som gör det. Oavsett om den är född i Sverige, har bott i Sverige hur många år som helst eller precis har kommit till vårt land. Oavsett vem, så ska brott beivras och de skyldiga ska lagföras. Därutöver behöver vi jobba också med attityder hos män och pojkar för att komma till rätta med detta. Jag blir dock lite förvånad att nu helt plötsligt Sverigedemokraterna står upp för jämställdheten. Jag påminner mig en liten kväll i Stockholm när en av dina partiföreträdare hade ovettet och det osmakliga att kalla en ung kvinna för ett ord som jag inte vill ta i min mun. Och minnet sviker, så var det samma personer som sen gick ut med järnrör i Stockholm city. Och jag har väldigt svårt att ta till mig Sverigedemokraternas vurm för jämställdhet när ni samtidigt tar till de åtgärder ni vill ta till i budgeten. Där ni kommer att dra bort, om ni hade fått det i budget igenom, 90 miljarder kronor från kommunerna. Det kommer att märkas mest för kvinnorna i detta land. Vem är det, tror Jimmy Åkesson, som kommer att göra jobbet med äldreomsorgen när inte vår gemensamma äldreomsorg räcker till? Det är kvinnorna. Vilka är det som får stå upp när ni ska ta bort 90 miljarder kronor ifrån kommunerna? Jo, det blir kvinnorna. Ditt vurm för jämställdhet, Jimmy Åkesson, är jag inte speciellt mycket för. Tack. Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Herr talman, är detta Sveriges statsminister som talar? Pinsamt, måste jag säga. Pinsamt. Men visst, samhället ska stå upp för dessa kvinnor, dessa flickor. Ja. Men är det, Stefan Löfven, att stå upp för dessa flickor och dessa kvinnor att förneka
orsakerna till dessa beteenden. Att förneka att det finns kulturella skillnader mellan olika grupper också i vårt samhälle, i väldigt hög grad till följd av en ansvarslös invandringspolitik. Är det verkligen, Stefan Löfven, att stå upp för dessa flickor och kvinnor? Att förneka de kulturskillnader, den kultur som är orsaken till att flickor i vårt land idag, när de befinner sig i stora folksamlingar, omringas av män, trakasseras sexuellt, förgrips på sexuellt? Är det att stå upp för dem, att förneka de kulturskillnader som finns? Tack. Tack. Statsministern, varsågod. Herr talman, att försvara dessa kvinnor i allmänhet, det är att se till att brott beivras till att börja med. Det andra det är att se, oavsett vilket som är motivet eller bakgrunden eller uppkomsten till de här brotten, så måste det självfallet analyseras, och vi måste ha betydligt mer arbete med att ändra attityder hos alla pojkar och män som tar sig friheten att trakassera, och inte minst sexuellt trakassera, unga kvinnor och kvinnor i allmänhet. Oavsett vilket som är motivet så måste vi naturligtvis jobba med att se till att ändra attityder. Det är aldrig okej att tafsa på eller trakassera kvinnor. Kvinnors kropp, flickors kropp är deras egen. Tack.